Mitt namn är Pachaya Jansson och jag jobbar som utvecklare här på Conceit. Jag hörde talas om Next Level Academy på LinkedIn. Det var då när jag väl skulle söka till olika jobb, trainees. Och då hittade jag Next Level Academy och jag tyckte det var jätteintressant och sökte jag mig dit. Det roliga med Next Level Academy är att man får möjligheten att träffa andra trainees som sitter i samma stol som mig. Och vi kan även dela kunskaper, kompetensutveckling tillsammans. Ja, men det kändes jätteroligt att jag blev antagen för Next Level Academy. Jag hade ett väldigt svårt urval för jag var på många intervjuer. Men Conceit fick mig att känna väldigt välkommen till företaget. Jag sitter och jobbar 100% hos en kund. Därefter ibland så får man föreläsningar som man kan gå på. Och om man skulle stöta på några problem så har man mentor att prata med. Föreläsningar som erbjuds är inspirerande föreläsningar är det väldigt mycket. Och även att man har möjligheten att få se de andra kollegorna ifrån Conceit. Man får ett utseende. Och sen när man kommer till kontoret så har man ju sett personen och då kan man börja prata med den personen och få föra ett samtal. Det tyckte jag var väldigt tryggt. Det bästa med Next Level Academy är att man får ha en mentor, en kompis att prata med oavsett problem. Om du funderar på att söka till Next Level Academy så rekommenderar jag starkt att du ska söka till Conceit.